Alright. Tja allihopa, nu undrar ni säkert vad fan jag håller på med. Här sitter jag och filmar mig själv i en spegel liksom. Det är så här att jag delägar i en dansskola som heter Scandinavian Dance Academy. Och nu har vi ett öppet hus som vi har lite då och då. Och då tänkte vi så här, vi fyller ena salen med massa folk. Så kommer jag in och så har ett öppet hus med dem. Så det kommer bli jävligt roligt. Jag kommer gå in och lära ut lite dans till Girl from Sweden denna gången. Ja, vi får helt enkelt se hur det går. Det ska bli kul. Det är framtidens elever vi snackar om nu. Och för er som inte har varit på Scandinavian Dance Academy och tycker om att dansa, så är detta dansskolan för er. Men, nu är det dags att köra. Här har vi Simon. Exakt. Jag lämnar över kameran till dig. Så hänger du med mig. Yes. Man är ju mer nervös för sånt här när man ska upp på en scen inför 10 000 pass. Det här känns ju så jävla... Det känns så konstigt. Man är så nervös. Ja, exakt. Så och försöka spela alla och lära ut där på sig. Det gör man inte bara då. Nej. Eller du kan inte göra det, men det from Sweden.